Hej och välkomna till dagens sändning av MUCF idag som har temat Vi får inte ta demokratin för given. Jag heter Ellie Stjärna och jag kommer att vara er moderator under den närmsta timmen nu. Vi kommer att prata om vikten av att ha ett aktivt arbete för att bibehålla och stärka demokratin i en föränderlig omvärld. Vi kommer också få ta del av goda exempel och verktyg för det här arbetet och vi kommer också att få höra flera unga röster om deras politiska engagemang. Det kommer även en statusuppdatering om vad som sker i arbetet med EU-skolvalet 2024. En av de största demokratisatsningarna som görs för unga i Sverige. Men vi ska börja med en dragning av den rapport som vi nyligen släppte från MUCF, årets Ung idag-rapport. Nu ska vi prata om årets Ung idag-rapport som handlar om ungas delaktighet och inflytande. Rapporten heter En fördjupad bild av ungas inflytande och delaktighet och är skriven av Vanessa Sevedag. Välkommen Vanessa. Tack. Vad handlar den här rapporten om? Men som du säger så handlar den om inflytande och delaktighet. Ung idag-rapporten är ju en del av det ungdomspolitiska uppföljningssystemet där vi följer upp då ett antal indikatorer för ungas levnadsvillkor. Och i år så släpper vi två rapporter där det här är den ena. Så det vi tittar på i rapporten, det handlar om ungas valdeltagande, ungas politiska delaktighet och också hur unga upplever förutsättningarna för politisk delaktighet. Och jag ska också säga det att rapporten bygger på statistik från SCB, valstatistiken och sen också Nationella ungdomsenkäten som är en enkätundersökning som MUCF genomför. Just det. Och hur ser då valdeltagandet ut bland unga? I 2022 års riksdagsval så var valdeltagandet 83% bland unga. Och även om det här är högt valdeltagande i ett internationellt perspektiv så kan vi se att valdeltagandet har minskat jämfört med 2018. Och det här är, om vi ser tillbaka på de senaste decennierna, så är det här första gången vi ser en minskning av ungas valdeltagande. Och vi kan också se att det finns en del skillnader mellan olika grupper av unga. Det finns till exempel en liten skillnad där tjejer röstar i något högre utsträckning än killar. Och vi ser också att det finns väldigt stora skillnader när det gäller socioekonomi, där vi ser att ju bättre förutsättningar det är rent socioekonomiskt i det området unga bor i, desto högre är valdeltagandet bland unga. Och det är ganska stora skillnader om vi tittar på de områdena med sämst socioekonomiska förutsättningar och de områdena som har bäst socioekonomiska förutsättningar. Och utöver det så kan vi också se att det finns stora skillnader beroende på om unga har svensk eller utländsk bakgrund. Där valdeltagandet bland unga med svensk bakgrund är ungefär 89% jämfört med 64% bland unga med utländsk bakgrund. Och vi kan också se då att den här minskningen i valdeltagandet handlar om att vi har sett en stor minskning i valdeltagandet bland unga med utländsk bakgrund. Det har minskat med 10 procentenheter medan det inte har minskat bland unga med svensk bakgrund. Det är ju till viss del väldigt oroande siffror men väldigt intressant ändå att titta vidare på och prata om och så. Men du beskriver ju att valdeltagandet minskar bland unga. Men vet vi någonting hur det ser ut med det politiska engagemanget i övrigt bland unga då? Ja, det gör vi. Vi ställer ju en del frågor i Nationella ungdomsenkäten om det här. Och dels så kan vi ju se att det är en majoritet av unga som är intresserade av samhällsfrågor och lite över 40% som är intresserade av politik. Men vi ser ju också att det finns skillnader mellan unga. Vi ser till exempel att tjejer är mer intresserade av samhällsfrågor medan killar då är lite mer intresserade av politik. Och vi ser också att de här socioekonomiska skillnaderna går igen där unga som bor i områden med mycket goda socioekonomiska förutsättningar är mer intresserade av både samhällsfrågor och politik än unga som bor i områden med stora socioekonomiska utmaningar. Och när vi tittar på då om man deltar i olika typer av politiska aktiviteter och titta på de aktiviteterna som de flesta unga ägnar sig åt, så kan vi ju se att tjejer ägnar sig åt politiska aktiviteter i högre utsträckning än killar. Och vi kan också se för flera av de här vanliga aktiviteterna att unga som bor i områden med mycket goda socioekonomiska förutsättningar deltar i högre utsträckning i de aktiviteterna. Och sen vill jag också säga någonting när det gäller
unga som blir invalda i som förtroendevalda då i kommunfullmäktige, regionfullmäktige, riksdagen. För här kan vi ju se att unga både då är kraftigt underrepresenterade, men också att andelen unga har minskat de senaste två valen. Så fram till 2014 så skedde det en ökning av andelen unga i valda församlingar. Men nu 2018 och 2022 så har det minskat. Och till exempel då i kommunfullmäktige så är andelen unga 2,5%. Och det kan jämföras med ungefär 10% av den vuxna befolkningen. Så det är en stor underrepresentation. Vilka konsekvenser kan detta då få? Dels så kan man säga att det är ju väldigt centralt i det demokratiska systemet som vi har. Att vi har en allmän och lika rösträtt där varje individ har lika stor möjlighet att påverka utfallet. Och om vi då får för stora skillnader mellan grupper så blir ju det en snedfördelning av makt och inflytande. Och på sikt så kan man ju tänka sig att det riskerar att påverka systemets legitimitet. Och sen har vi ju den här andra biten med att unga förtroendevalda minskar och är kraftigt underrepresenterande. Och det är ju en oroande utveckling. Vi har ju en målsättning om att unga ska ha inflytande över samhällsutvecklingen. Om unga då är så kraftigt underrepresenterade så har de ju inte det. Och de har ju mindre makt och inflytande än andra i samhället. Och du nämnde här i början att rapporten också beskriver ungas egen upplevelse av deras möjlighet att påverka. Kan du berätta lite mer om vad ni ser där? Ja, men absolut. Vi har ju försökt fånga de här aspekterna som handlar också om tilliten till både det politiska systemet men också människor i allmänhet i och med att forskningen pekar på att det här påverkar ungas engagemang. Så det vi kan se är att ungefär hälften av unga känner en tillit till människor i allmänhet. Och vi kan se att tjejer och unga i områden med stora socioekonomiska utmaningar i lägre utsträckning litar på människor i allmänhet än killar och unga i områden med mycket goda socioekonomiska förutsättningar. Och när det gäller då människors möjligheter att påverka så kan vi se att det är ungefär hälften av unga som tror att människor i allmänhet har goda förutsättningar att påverka de som bestämmer. Om vi tittar då på om man tror att de som bestämmer lyssnar och bryr sig om vad människor tycker och vill, då kan vi se att det bara är 40%, alltså en minoritet, som tror det. Och sen om vi tittar då på ungas tro på den egna förutsättningen att kunna påverka i då kommunen där de bor, då är det bara 16% som tror att de har möjligheter att göra det. Och det kan jämföras med 43% som vill vara med och påverka där de bor. Vi har också ställt lite frågor då utifrån då, om man vill vara med och påverka eller inte. Så vi har ställt en uppföljande fråga till dem som svarar att de inte vill vara med och påverka. Varför? Och det kanske inte är så förvånande att en majoritet av dem säger att det är för att de inte är tillräckligt intresserade. Men vi kan också se att det är ganska vanligt att man lyfter fram olika typer av hinder som anledning till att man inte vill. Till exempel att man har för lite tid och för lite kunskap, men också att man inte tror att det spelar någon roll. Så här kan vi se att möjligheterna också hänger samman med viljan att vara med och påverka. Vi har ju också ställt en fråga till dem som säger att de vill vara med och påverka, vart de vänder sig. Och där är faktiskt det vanligaste svaret är att de inte vet vart de ska vända sig. Vilket ju också pekar på att det finns ett antal hinder för unga att faktiskt kunna vara med och påverka. Nej, men det är väldigt intressant att viljan och engagemanget ofta finns, men det är svårt att hitta vägar, och där har vi ju verkligen mycket vi kan hjälpas åt och jobba vidare med, tänker jag. Så vill jag bara skicka med att rapporten i sin helhet finns ju att ladda ner på msaf.se och läsa därifrån. Och så säger jag tack så mycket, Vanessa, för den här dagningen och den här spännande rapporten. Tack! Som Vanessa och Alexandra pratade om i slutet av sitt samtal så finns det ett stort intresse bland unga att vara delaktiga. Men det finns också en osäkerhet kring hur det där fungerar i praktiken.
Det finns också en osäkerhet kring om man faktiskt blir lyssnad på riktigt. Om du vill jobba vidare med den här frågan och få en bild av vad unga i din kommun tänker om sitt liv och sin vardag, då har vi vårt verktyg LUP-enkäten, som bland annat har ett helt avsnitt om ungas delaktighet. Det finns också frågor om ungas hälsa och fritid, skolan, hur unga ser på sin framtid och mycket mer. Men nu så ska vi få veta lite mer om hur man kan jobba med ungas delaktighet på lokal och regional nivå. Det handlar inte bara om att unga ska välja att stanna i Orsa. Det får de jättegärna göra. Men det handlar framför allt om att man som barn och ung i en kommun ska känna att jag var en del av den här kommunen. Jag fick min röst hörd. Jag blev lyssnad till. Det hände saker utifrån det jag tyckte och tänkte. Och jag tyckte att det var en bra uppväxt. Vi behöver en mötesplats för A-traktorer. Det är för många rätter i skolmatsalen. Det här är några av de frågor unga i Orsa lyft och där det blivit förändring. I sitt jobb som ungdomsstrateg möter Kristina Nordmark på Orsa kommun ständigt unga människor. Hon brinner för att bredda demokratin och att hitta vägar för att ta reda på vad unga tycker och vill. Vi vet ju det framför allt genom att vi pratar med dem. Det är det enda sättet att faktiskt få reda på vad de tycker och vill. Så bland annat så när vi genomförde revideringen av vår ungdomsstrategi så gjorde vi en enkätundersökning som vi riktade till unga i Dalarna. Där vi frågade vad de tyckte var viktigt för att man som ung ska vilja leva, bo och verka i Dalarna. Både nu och framför allt framåt. Och på det kommunala planet så handlar det ju väldigt mycket om att vara ute bland unga och prata med dem för att få reda på bakom den statistik vi har. Vad tycker de och vad vill de vara med och påverka i? LUP, MUCFs ungdomsenkät, är ett viktigt verktyg i Dalarna. Genom samtidiga och regelbundna undersökningar i de 15 kommunerna har man idag en god bild av vad unga i Dalarna tycker och tänker. Samtliga strategiarbeten som vi jobbar med så är ju indikatorerna från LUP det viktigaste vi har. För det är de som mäter huruvida det vi har arbetat med har fallit väl ut eller inte. Fördelen med Orsa är att det är en sån himla liten kommun. Så jag har förmånen att kunna möta våra unga, till exempel på högstadieskolan, genom att finnas ute i klasserna. Och hur politikerna möter unga, det beror ju lite grann på vilka frågor det är som vi jobbar med. Men vi försöker arrangera så att politikerna finns ute på skolorna, vilket är det som unga helst vill, att politikerna ska komma ut i skolan för att prata med dem. Det betyder att jag får ett väldigt viktigt perspektiv i mitt arbete, nämligen de ungas perspektiv, som ju är någonting annat än vi som hela tiden håller på med politik. Alltså lite nytt, fräscht tänkande så att säga. Men också är det ju så att de unga är ju de som ska leva i det här samhället framåt. Och då är det viktigt med deras perspektiv i vårt arbete. Arbetet med att få unga i Orsa och Dalarna mer delaktiga i det demokratiska samtalet är en långsiktig satsning. Med hjälp av unga sommaranställda så kallade kommunutvecklare har man bland annat tagit fram Vision Orsa 2050. Ett antal förslag på hur kommunen kan bli en bättre plats för unga. Årets kommunutvecklare fick jobba med kommunplanen. Att titta på hur visionen kopplat till kommunens mål, kopplat till kommunplanen, hur de synkade. Och sen lägga in det de tyckte var viktigast i kommunens utveckling. För finns det inte i kommunplanen så finns det inte på riktigt, skulle man kunna säga. Och där ska ju kommunutvecklarnas arbete vara. Det ska vara viktigt på riktigt. En annan ambition är att nå den grupp av unga som inte redan är nyfikna på politik och demokrati. Ja, det är en utmaning. Det är det ju verkligen. Det är svårt att nå alla. Fördelen igen är att Orsa är en väldigt liten kommun. Att jag kan finnas ute i klasserna gör ju att jag träffar alla elever som finns i skolan. Och jag tänker att vi genom att göra på det viset också har möjlighet att fånga upp även de som inte vill höras eller som inte vågar höras riktigt. Får vi inte lyssna på unga i deras frågor här och nu, hur ska vi då kunna locka dem till att faktiskt bli engagerade i både kommunalpolitiken som på riksdagsnivå? Vi måste jobba med barn och unga, för de är en sån otroligt stor del av samhället. Det finns ju så många olika sätt att arbeta med LUP. Så om du är intresserad så ska du inte tveka att höra av dig till oss på lup@mucf.se så att vi kan prata vidare om just era behov och vad ni kan få ut av verktyget.
Nu så ska vi få höra från några av ungdomsförbunden och vad de tänker kring sitt engagemang och vilka utmaningar och möjligheter de ser i det. Vi har bjudit in samtliga ungdomsförbund där Moderpartiet finns representerat i riksdagen och några av dem hade möjlighet att delta. Nu ska vi... Jag heter Caroline Fonsett och jag är förbundsordförande för Centerpartiets ungdomsförbund. 2014, för 10 år sedan, så blev jag medlem i CUF för att jag tyckte att jämställdhetsfrågorna var väldigt viktiga. Det var supervalår när det både var val till Europaparlamentet och till riksdagen. Och de stora frågorna handlade egentligen om huruvida man var feminist eller inte och andra typer av mer jämställdhetspolitiska frågor. Och jag visste om att jag var feminist så jag började läsa på i de olika partiprogrammen. Men insåg ganska snabbt att jag inte var vänster. Jag vill ju satsa mer pengar på försvaret och gå med i NATO och sänka skatten. Så att då behövde jag kolla bland högerpartier vilka som kallades feminister då. Och då landade jag ganska snabbt i Centerpartiet. Och tyckte att Centerpartiet var ett bra parti för mig. Och på den vägen har det varit. Och det var ju så att för 10 år sedan fanns det inte lika många såna här enfrågerörelser som det finns idag. Som till exempel Fridays for Future och sånt. Och det är ju superbra att unga hittar olika forum för att förvalta sitt engagemang. Men jag skulle också säga att det på ett sätt också är ett hot mot ungas engagemang och framförallt påverkan. Det är ju i partipolitiken som besluten fattas och de här unga som engagerar sig och är jätteengagerade och tycker väldigt mycket politiskt borde också engagera sig i partipolitiken. Det är ju så att antalet unga som engagerar sig i partipolitiken sjunker och genom att förvalta sitt engagemang i både kanske en annan rörelse men också i partipolitiken så kan vi påverka ännu mer än att bara engagera sig i det ena. Så jag skulle säga att ett stort hot faktiskt är de alla plattformar och det är inte bara fysiska organisationer utan även internet, hur det har liksom konkurrerat ut annat engagemang och sånt där. Hej, jag heter Erik Berg och är förbundsordförande för Liberala ungdomsförbundet och jag engagerade mig i politiken och i LUF 2014. Då var det också Europaparlamentsvalrörelse och jag tyckte att det var viktigt att stå upp för Europatanken. Jag ser otroliga möjligheter med unga som engagerar sig nu. I mitt förbund så ser vi till att skola alla till att bli riktigt bra liberala politiker. Men problemen är att mötena mellan ungdomar och politiken är för få. Det är svårt att komma in på skolor, debatten har blivit polariserad och man vill inte längre lyssna på varandra. Och de utmaningarna måste vi se till att ta itu med för att se till att framtidens demokrater också kan få den här fantastiska möjligheten som jag har haft i att engagera mig i politiken så länge. Hej, mitt namn är Lisa Nåbo och jag är ordförande för SSU. Och temat för detta handlar om att vi inte får ta vår demokrati för given. Så jag tänkte berätta lite om vad demokratin har gett mig. När jag gick i skolan så var jag nog, precis som idag, en ganska högljudd tjej. Jag var en sån som ställde frågor, tog mycket plats och tyckte till. En dag så kom SSU till min skola och då fick jag äntligen träffa någon i min egen ålder som lyssnade på mig och mina åsikter och allt mitt klagande. Och det är egentligen en ganska bra beskrivning av vad SSU är. Några som lyssnar på ungas frustration och sedan ger dem verktygen för att påverka samhället. Det är också någonstans kärnan i vad demokrati är. Att inte bara sitta och vänta på förändringen. Utan själv vara drivkraften bakom den. Tidigare generationer har fått uppleva att utvecklingen alltid har rört sig framåt. Att vi blir rikare och att världen blir mer rättvis och mer demokratisk. Klimatkrisen, ja den var alldeles för långt bort i tid för att kännas som ett konkret eller akut hot. Och det fanns ju gott om bostäder som dessutom alltid ökade i värde. Men för första gången någonsin så växer en hel generation av unga upp med känslan av att vi kommer att ha det väldigt svårt. Det kan låta mörkt, men det är också så vi unga ser på framtiden. Men där i, ja där ligger också hoppet. Politiskt engagemang handlar för mig om att vilja göra skillnad och att också göra skillnad. Det handlar om att kämpa för en värld där alla har lika möjligheter och rättigheter. Vi måste därför engagera oss för den framtid som vi vill ha. Där vi gemensamt hanterar klimatkriser
och bostadskriser. För vi vet att ingen annan vuxen kommer ta den striden åt oss. Vi unga, vi möter ständigt motstånd och fördomar från de som inte tror på oss. Vi måste kämpa dubbelt så hårt för att bli hörda och respekterade i de politiska sammanhang vi befinner oss i. Men jag tror på dagens unga. Vi låter oss inte nedslås. Vi fortsätter kämpa, visar upp våran styrka och vi gör våra röster hörda. För vi har energin, viljan och kreativiteten att driva på för förändring på riktigt. Och vi vet att vi inte har råd att vänta på framtiden. Hej, Stefan Sermis heter jag och jag är förbundsordförande för Kristdemokratiska ungdomsförbundet. Och jag valde att engagera mig politiskt för snart 10 år sedan för att jag såg ett samhälle som jag inte var nöjd med. Jag såg en utveckling jag ville förändra och jag hade en skola jag ville göra bättre. Och jag valde att engagera mig politiskt för jag sökte också ett sammanhang där jag kunde få stöta och blöta mina tankar och idéer för hur samhället i stort kunde bli bättre än vad det var då. Och att engagera sig politiskt i Sverige är ganska lätt. Det är ganska många politiska ungdomsförbund man kan välja mellan. Och att engagera sig i ett politiskt ungdomsförbund ger möjligheter till bekantskaper, erfarenheter och kunskap som man kanske inte annars hade fått. Och det är fantastiskt att få möjligheten att få påverka politiken på riktigt, vilket man kan göra i den politiska ungdomsförbunden. Motioner man skriver till det egna lokala årsmötet kan i slutändan landa som en proposition från regeringen om man har tur. Och det är ju fantastiskt, men vi har också utmaningar i den svenska ungdomspolitiken. Till exempel har vi svårt att komma in på alla skolor i Sverige för att det finns rektorer som inte tycker att elever ska få träffa oss. Och det tycker vi är väldigt synd, för vi tycker att det är en viktig roll i att utveckla den svenska demokratin. Men att få vara engagerad i ett politiskt ungdomsförbund ger också möjlighet att få vara en del av partierna och att få pröva väljarnas förtroende. Bland annat ska ju jag till exempel få pröva och söka väljarnas förtroende i Europaparlamentsvalet när jag är på plats 9 på Kristdemokraternas EP-vallista. Och det är ju bara en av många möjligheter man får när man engagerar sig politiskt. Tack Caroline, Stefan, Erik och Lisa för era kloka medskick om demokrati och ungas politiska engagemang. Jag nämnde ju förut att en av de största demokratisatsningarna som görs för unga i Sverige är skolval. Och i år så genomförs ju EU-skolvalet 2024. MUCF har arrangerat skolval i samband med riksdagsvalet sedan 2002 och i samband med Europaparlamentsvalet sedan 2014. Demokratisatsningen har resulterat i över 2,2 miljoner elevröster och inför skolvalet i år så har över 400 skolor anmält sig, vilket innebär att närmare 200 000 elever kommer få möjlighet att rösta i skolvalet. Men att engagera sig i skolval innebär så mycket mer än att gå och rösta. En av de viktiga delarna i arbetet med skolval är samtalen kring rösträtt och demokrati, politik och delaktighet. Så att man kan göra ett medvetet val och så att man som ung vet om att jag har möjlighet att påverka här och nu. Vi ska nu få se delar av ett inslag från när Europaparlamentets talman Roberta Metsola var på besök på en gymnasieskola i Nacka, Young Business Creatives. Det här var ett event som livesändes för lite mer än en vecka sedan i samarbete med den här gymnasieskolan, Europaparlamentets kontor i Sverige och MUCF. Hello and welcome to Young Business Creatives. The European Union encompasses 500 million people across 27 member states, communicating in 24 official languages. Every fifth year, elections are held for the world's largest democratically elected parliament, with a president overseeing its operations, including facilitating legislative procedures, representing the parliament's interest in international affairs, and promoting dialogue among member states. The 9th of June, it's election time again, and for many of us, it's the first time we get to vote. We are live streaming from our school, Young Business Creatives, located in Nacka, next to the capital of Sweden, Stockholm. Schools all over Sweden are following the live stream and are engaged in upcoming school elections. Today, we are very proud to welcome the president of the European Parliament to Young Business Creatives. She is the head of a parliament of 705 politicians from 27 countries, all divided into 7 groups with an ideology spread from the far right
to the far left. Please welcome President Roberta Metsola. Good morning. Hi. Hello. Hi, good morning. Good morning. Welcome to Sweden, President Metsola. Thank you. How is Sweden treating you? Oh, I've been here many times. I'm really happy to be here. I came here last night, and this is my first event out of about 20 today. So this is going to set the tone. Well, I'm glad. Happy to be here. I'm sure a lot of students all over Sweden have a lot of questions for you, President Metsola. And we have invited Katarina Areskog, our expert on the European Union, to help us moderate this Q&A. Welcome. Thank you, Filippa and Lily. You are true stars. What a fantastic start of this morning. And this is only the beginning. And President Metsola, we are so happy to have you here. Thank for, you. For very many reasons. And first of all, of course, because you're representing European democracy. And that is not a small thing these days when human rights and democratic principles sadly are declining across the globe. And secondly, it's also important because we need to speak a lot more about the EU in Sweden and about the EU elections. A recent study by Dagens Nyheter showed that only half of Swedes know that we have EU elections this year. But that's the good part. The sad part is that only 1/6 knew that it is in June this year. So we have a lot of work to do. But those here in the room are extremely aware that elections are coming. And I want to say welcome to you, of course, and to everybody online. We have more than 85 schools nationally in Sweden participating, viewing this online event, around 1,000 students and teachers. So this is fantastic, and we are very happy because we have also representatives from our Swedish members of European Parliament. We have Emma Wiesner, we have Arba Kokalari. This was Arba Skola, yeah. Yeah, she's from Nacka. Yeah. From Nacka. So we're very happy to have you here. I'll give you one statistic. You said at the beginning when we have when you referred to human rights backsliding values, and here it's not only across the world but also inside the European Union. And it's our role, and this is one of the main things that the European Parliament does, that we are the watchdog on each member state to make sure that rules are upheld and values are protected, because that's what the European Union is all about. What is the best part about your job? Ah, that I would like to hear as well. Okay. Yes. So, teenagers, I'll give you a little bit of an anecdote. I used to hate being in this situation that you are here, sitting in front of an older politician and being told, you are the future. Wait your time. Your time will come. I hated that. And I hated that because I used to say, well, I'm sitting right here. I have my own ideas. I have my own thoughts about where things could be, how things could be done better. And I would like to be given the opportunity to do that. So I was part of that generation, and we call ourselves not Erasmus Babies, but the Erasmus generation, is that I joined a group of young people. I was 15, 16 at the time. And I fought for years, actually, for a campaign for my country to join the European Union. And that's what got me into politics. Few days after Malta joined the European Union, I was asked to run for the European Parliament 20 years ago. This will be my fifth European Parliament elections. The one thing that kept me going, because I did not get elected the first time, and I did not get elected the second time either, was that I didn't give up. And there were women who came before me, because it was very difficult at the time for women to enter politics where I come from. Very difficult. Still is, but was harder. So that women before me came and told me, you can do it. Try again. And on the day when I lost my second election, I didn't want to hear anything about it. But
months, then years later, I said, okay, I'll try one last time. And then finally, I got elected. My father said that, finally, she got elected now. You know, she can stop running for something. But what I need to do now and what I need you to do is to take this, first of all, eagerness that you have in order to come and listen to me today on a Friday morning when you could be, I don't know, studying or in, you could be in bed or have a mathematics lesson or, I don't know, my kids like to escape their normal lessons in order to go to classes like these. And encourage your friends to take an interest. Find a cause. And it doesn't have to be politics in the big word. Politics in the small word. What does it mean to take an interest in your local community? How are you going to try to improve the lives of those around you a little bit more? Find something that you can change. And then once you do that, you will realize that there are many people like you. And you will find yourselves perhaps running for local elections one day. Before this is over, I will just give you a little brochure about, you know all about this, but this is the Swedish angle of talking politics in school, because Sweden has had this national democracy program since 2002, where the school elections, where students can vote even if they are not of age, they can still and train and practice and vote. So this is part of that. Good, good. Thanks a lot. Thank you again. Have a nice weekend. Well, I think it's a fantastic idea that students at a young age are already put in a position where they choose, they argue, they see differences, and they take positions. That is where you level up communities and you really have engagement at a younger age. We need to see so much more across the European Union doing this. Thank you, Sweden. Det går att ta del av hela det här eventet i efterhand, inklusive en frågestund med och blixtdueller mellan svenska politiker. Det är ett litet tips till dig som är lärare som vill lyfta in politik och demokrati i klassrummet på ett konkret men ändå lättillgängligt sätt. Ni hittar sändningen via vår webbplats eller direkt på Europaparlamentet Sveriges YouTube-kanal. För vi vet ju att elever uppskattar möten med politiker och att det även väcker ett starkare intresse och engagemang. Så främja gärna detta i just din kommun eller på din skola. Och här kan det vara bra att veta att vissa skolor väljer att bjuda in politiker till sin skola, medan andra väljer att ta med sina klasser och möta politiker utanför skolan. Och vill ni veta mer vad som gäller just kring partibesök i skolan så vill jag tipsa om vårt demokratipaket. Där hittar du bland annat metodmaterialet Prata politik. Och allt det här går att ladda ner på vår webbplats. För att lära sig mer om just EU så har vi också Prata EU med unga. Och det är ett material som innehåller både övningar och webbutbildning. Men ni kommer få höra mer om demokratipaketet om en liten stund. Men nu så ska vi få höra vad skolministern Lotta Edholm, socialministern Jakob Forssmed och Europaparlamentarikern Alice Bah Kuhnke har att säga om EU-skolvalet. Hej, du som är elev på en skola som är med i EU-skolvalet har nu en chans att vara med och rösta i ett val redan innan du fyller 18 år. Ett val som visar hur din generation tänker kring Europa och vad som är viktigt för EUs medlemsländer att samarbeta om. Det är ju dessutom något speciellt med att gå och rösta. Aldrig annars är det lika tydligt att demokrati är något som vi gör tillsammans och att allas röst räknas lika mycket. EU är viktigt och inte något avlägset som det kanske kan kännas ibland när du tittar på nyheterna. Besluten i EU spelar stor roll för oss svenskar. Det handlar om allt ifrån möjligheterna att plugga utomlands till beslut som faktiskt avgör framtidens klimatpolitik.
Dessutom är EU en viktig aktör i världen. Ett starkt EU är ännu viktigare nu i tider med krig, konflikter och hot mot demokratin. Jag hoppas att du tar chansen att rösta i EU-skolvalet. Lycka till! Hej, Jakob Forssmed heter jag och är Sveriges socialminister. Jag har hand om en del frågor som rör barn och unga och ungas inflytande. I Sverige har vi ju rösträtt och det är någonting vi verkligen ska vara rädda om. För det ger var och en möjlighet att påverka politiken, påverka framtiden. Allt ifrån hur skolvägen ser ut i skolan till vilka ämnen man ska ha i skolundervisningen. Till hur vi ordnar så att vi får en bättre miljö, ett bättre klimat i framtiden. Flera av de här frågorna, de diskuteras och beslutas också på EU-nivå. Till exempel frågor om klimatpolitik, om att lösa brottslighet gemensamt. Men också frågor som rör utbyte mellan länder så att fler unga kan studera i alla andra länder. Eller välja att arbeta en period i ett annat land. Kanske det är någonting som intresserar dig i framtiden. Jag tycker verkligen att du ska ta chansen att rösta i EU-skolvalet och ta chansen att sätta dig in i vilka frågor där det som vi beslutar gemensamt i Europa också påverkar Sverige. Europa, EU ska inte besluta om allting i Sverige, men det finns mycket vi kan göra gemensamt. Rösta i EU-skolvalet. Hej, mitt namn är Alice Bakunke och jag är Europaparlamentariker för Miljöpartiet här i Bryssel och just nu i Strasbourg. Jag vet att EU och EU-valet kan kännas som något väldigt långt borta från ens vardag och liv. Men nu när ni har chansen att sätta er in i EU-frågor och fördjupa er på vilket roll som EU och EU-politiken faktiskt påverkar era liv, så ska ni ta den chansen. Rösta i skolvalet, läs på och inte minst när det handlar om klimat- och miljöpolitik så spelar EU en jätteroll. Hur vill du ha det? Vi tackar Lotta, Jakob och Alice för de här uppmuntrande orden till elever som ska delta i EU-skolvalet. Och har du frågor om skolval, då tycker jag att du ska skriva till oss på skolval@msf.se. Det finns ju en stor variation i hur skolor arbetar med sitt demokratiuppdrag. Vissa anordnar till exempel en demokratidag kopplat till samhällskunskapen, medan andra har hela demokrativeckor som kopplar in i alla ämnen på skolan. För att ge stöd i skolans arbete med demokrati och mänskliga rättigheter så har Skolverket tillsammans med Forum för levande historia tagit fram en ny modell för skolor och folkhögskolor som vill stärka och utveckla sitt arbete. En modell som MUCF har varit med i utvecklingen av. Nu så ska vi få lyssna på Hugo Wester som kommer presentera utbildningsplattformen och resursbanken inom modellen. Hej, jag heter Hugo och jag ska berätta om demokratistegen. Demokratistegen är en modell för demokratistärkande arbete. Skolan är ju en spegel av samhället och när demokrati och mänskliga rättigheter utmanas, då är det viktigt att ta vara på det goda arbetet som finns i skolan och folkbildningen för att stärka vår demokrati. Demokratistegen är ett regeringsuppdrag för demokratistärkande insatser som också är en bakgrund också i Malmökonferensen för hågkomst av förintelsen och att motverka antisemitism och andra former av rasism. Utgångspunkten är ett norskt koncept som heter DEMBRA och Europarådets ramverk med kompetenser för demokratisk kultur. Utifrån de sakerna så har vi byggt upp demokratistegen tillsammans, Forum för levande historia och Skolverket. Det är en modell för att jobba systematiskt med arbetet och börja med de utmaningar som finns i verksamheten. Tillsammans så har vi nu tagit fram en modell som finns uppe för grundskola och gymnasieskola, vuxenutbildningen och folkbildningen. Under 2024 och 2025 så kommer vi anpassa demokratistegen till att också fungera för förskola
och anpassade skolformer och också studieförbund inom folkbildningen. När demokratin utmanas så fyller skolan en viktig funktion. Vår skola och vår utbildning har haft ett uppdrag ända sedan efterkrigstiden att just spela den rollen för att stärka vår demokrati. Och vi är bra på det här i Sverige. I internationella studier så är vi nästan bäst i klassen. Men samtidigt så finns det mellangruppsskillnader och det finns anledning för oss att hålla i och hålla ut. Och mycket kan bli bättre. Grundläggande demokratiska värderingar och respekten för mänskliga rättigheter, det är ju någonting som ska genomsyra skolmiljön. Och samtidigt så ska de som är i lärandet också utveckla demokratiska kunskaper och kompetenser och förmågor för att ta en aktiv del i demokratin. Det är så att skolans ansvar för att jobba med demokrati behöver förtydligas och förstås lite mer gemensamt på ett samstämmigt sätt. Och vi behöver också samla resurser så att man vet vad man kan arbeta med och vad som fungerar. Systematiskt arbete är också nödvändigt för att få till en långsiktig hållbarhet och en kvalitet. Och systematik innebär ju att man börjar med de utmaningar som man hittar i sin egen verksamhet. Nu så ska ni få se en kort film som vi har tagit fram för våra målgrupper i skolan och folkbildningen som beskriver vad demokratistegen är och hur demokratistegen fungerar. Demokratistegen är en modell som skolor och folkhögskolor kan använda för att stärka och utveckla sitt arbete med demokrati och mänskliga rättigheter. Hela skolan är med i arbetet. Med demokratistegen kan ni tillsammans och utifrån era behov utveckla både skolmiljön och undervisningen. Det kan till exempel handla om att öka tryggheten genom att förbättra arbetet mot rasism eller om att utveckla undervisningen för att stärka kritiskt tänkande. Demokratistegen tar upp frågor ni känner igen och sånt ni redan gör, men bidrar till att ni får samsyn om vad ni har störst behov av att utveckla och ger också ramar för hur ni gör det. Demokratistegen är ett samarbete mellan Skolverket och Forum för levande historia. På Skolverkets webbplats hittar ni modellen som består av 7 steg och på Forum för levande historias webbplats hittar ni demokratistegens resursbank. I den finns förslag på arbetssätt och material som ni kan använda för att planera och genomföra demokratistärkande aktiviteter i er verksamhet. Så hur startar man då? Det första ni gör är att bilda en arbetsgrupp som ska driva och förankra arbetet med personalen, eleverna på skolan eller deltagarna på folkhögskolan. Arbetsgruppen kartlägger och analyserar verksamhetens nuläge med hjälp av enkäter och andra underlag. Efter analysen fattar rektor beslut om målen och med hjälp av demokratistegens resursbank planeras och genomförs sedan arbetet. I resursbanken är innehållet sorterat i olika teman som till exempel kritiskt tänkande, trygghet och tillit och rasism och intolerans. Under arbetet med demokratistegen kan ni också boka och få handledning. Skolverket handleder skolor och Forum för levande historia handleder folkhögskolor. Vi kan ge stöd i alla steg i ert arbete. Så här fungerar alltså demokratistegen. Tack för att ni står upp för demokratin. Demokratistegen för en trygg skolmiljö och ett lärande som stärker demokratisk handlingskraft. Vi har tagit fram 5 stycken utgångspunkter för våra målgrupper att tänka på när de ska arbeta med demokratistegen. Den första, alltså demokratisk skola för ett aktivt deltagande i demokratin. Den punkten rymmer ju både att skolmiljön och lärmiljön ska vara demokratisk. Alltså inte någon mobbning, inte någon rasism, utan man känner sig inkluderad och man deltar. Samtidigt som också undervisningen och lärandet ska syfta till att man utvecklar de här förmågorna och kunskaperna så att man själv som medborgare och individ kan ta en aktiv del i demokratin. Den andra punkten, systematiskt arbete för kvalitet, är ju att arbetet börjar med att identifiera vad man har för utmaningar i den egna verksamheten. Kartläggning där kan ju visa att man till exempel har problem med rasism, men den kan ju komma till uttryck på väldigt olika sätt. Det kan ju röra sig om rasistisk mobbning eller skadegörelse eller hot. Det kan också vara konspirationsteorier som florerar eller att man har normer man behöver jobba med både när det gäller elever och deltagare eller också i personalgruppen.
Så här måste man borra och förstå för att jobba systematiskt och jobba med de utmaningar som man hittar. Trean är att man också jobbar med de material och metoder som man vet fungerar. Att man jobbar på en vetenskaplig grund och har beprövad erfarenhet med sig. Fyran är hela skolanansatsen. Att det här är ett arbete som gäller alla anställda i skolan eller folkbildningen. Och elever och deltagare i folkbildningen ska också tas med i arbetet. Från början i kartläggningen. För det är ju de som är i lärandet, elever och deltagare, som vet bäst hur de tycker att de har i sin lärmiljö. Den sista delen, fokus på främjande och förebyggande arbete, handlar ju om att få till en bra balans. Så att vi inte bara springer på incidenten när det väl har skett, utan att man jobbar förebyggande och främjande utan förekommande anledning för att stärka saker och ting på skolan så att skolmiljön präglas av demokrati och mänskliga rättigheter. Med demokratistegen så kan man få syn på vad arbetet med demokrati och mänskliga rättigheter är och går ut på. Målet, det är ju att elever och deltagare ska få utveckla demokratisk kompetens, kunskaper och förmågor för att kunna ta en aktiv del i vår demokrati. Medel, det är ju att lärmiljön präglas av demokrati och mänskliga rättigheter. Frånvaro av trakasserier, att man känner sig trygg så att man lär sig mer. På det här sättet så bidrar också demokratistegen till en nödvändig samsyn i frågor som rör när och hur och vad gör vi när vi jobbar med demokrati och mänskliga rättigheter i skolan eller i folkhögskolan. Det är det som vi tänker är det nya med demokratistegen och kanske en pusselbit som har saknats. Att det möjliggör den här samsynen som är viktig för att kunna göra skillnad. Och att verksamheternas utmaningar är i fokus. Och att vi också har samlat material som vi vet fungerar på ett ställe. Med demokratistegen så menar vi att skola och folkhögskolor kan stärka vår demokrati för en långsiktig hållbar demokrati. Ett väldigt spännande och konkret sätt att få fart på demokratiuppdraget. Även vi på MUCF har ju flera olika metoder och verktyg för att arbeta med och stärka ungas möjligheter. Och här kommer några av dem. Lektionsupplägg, metoder och tips för din undervisning. Demokratipaketet från MUCF ger stöd i arbetet med skolans demokratiuppdrag. Skapat med och för lärare. Material och verktyg som engagerar. För alla elever på högstadier och gymnasienivå. Kvalitetssäkrat och kostnadsfritt. Demokratipaketet från MUCF. MUCF.se/demokratipaket. Hur får vi ett samhälle där unga har goda levnadsvillkor och makt att själva forma sina liv? Den resan börjar hos dig som arbetar med unga. Lägg grunden med kunskap och ta del av våra utbildningar på MUCF.se. Jobbar du med unga? Då ska du lyssna nu. Erasmus Plus är ett av EU:s mest framgångsrika initiativ och bygger på över 30 års utveckling. I Erasmus Plus Ungdom kan du som jobbar med eller för unga söka medel för till exempel ungdomsutbyten med andra länder, kompetensutveckling för ungdomsledare och bidrag för att engagera unga i demokratifrågor. Ni kan också söka för internationella samarbeten för att kunna byta erfarenheter med personer i andra länder som arbetar inom samma områden. I de flesta projekt ingår kostnader för till exempel resor, aktiviteter, utbildningsledare och boende. Erasmus Plus Ungdom är ett jättebra sätt att öka ungas delaktighet i det demokratiska livet, både lokalt och internationellt. Det är också ett sätt att utveckla dig och din organisation. Att få in ny kompetens, med nya perspektiv, hitta synergier och dela erfarenheter. Är du peppad? Bra! Gå in på mucf.se/erasmusplus.
passa nu på att ta del av allt det här och se vilka verktyg och metoder som kan passa just er. Mer information och kontaktuppgifter finns på vår hemsida musf.se och allt är naturligtvis helt kostnadsfritt. Vi ska nu få höra vad vår egen generaldirektör Lena Nyberg tänker kring det som vi har hört idag. Och vad vi behöver med oss framåt för att fortsätta driva frågorna kring ungas möjligheter och engagemang. För engagemanget det finns ju, det har vi fått veta den senaste timmen. Och det är viktigt att vi fortsätter att arbeta för att alla unga ska ha samma möjligheter att utöva sina demokratiska rättigheter. Så, då var det dags att prata lite med Lena Nyberg, vår generaldirektör, vad hon tänker kring den här sändningen. Hej Lena! Mm. Hej! Vad tar du med dig från dagens dragning av årets Ung Idag-rapport? Ja, att ungas delaktighet är otroligt viktig. Vi ser ju att många unga är samhällsintresserade. Många vill vara med och påverka, men vet inte riktigt hur man ska kunna göra det. Men det vi också ser är ju att det är få unga som är partipolitiskt intresserade. Och det finns säkert flera skäl till det. Man ser inte alltid att politiken löser de problem man har. Det är också så att man ibland kan tycka att politiken är lite för svår att förstå. Men det vi också ser det är ju att unga inte träffar människor som är politiskt aktiva. De som är medlemmar i de politiska partierna har väldigt ofta en nära anhörig eller en nära kompis som är medlem. Men unga idag träffar inte vare sig partiföreträdare eller ungdomsförbundsföreträdare. Och då blir man inte medlem och då blir man inte partipolitiskt aktiv. Och det är en fara, för vår demokrati bygger på att vi har partiföreträdare. Mm. Så det leder in lite på min nästa fråga här då. Vad är det som gör att vi inte får ta demokratin för given egentligen? Vi ser nu i vår omgivning i väldigt många länder hur demokratin naggas i kanten eller är helt ur funktion. Att vi får diktaturer, vi får olika typer av styrelseformer där människor inte kan vara med och påverka. Och det är oerhört oroväckande. Demokrati bygger på att människor ska kunna vara delaktiga, vara med och påverka, kunna bidra i den politiska debatten. Men tyvärr så ser vi ju väldigt många tendenser att man försöker krympa det här utrymmet. Inte minst när det gäller hot och hat mot dem som sticker ut i åsikter. Många människor känner sig oroliga för att ta en debatt därför man vet inte riktigt vad som händer. Och det här är farligt. Varje generation måste övertygas om demokratin. För det är det som är grunden för att alla människor ska kunna vara med och påverka. Framförallt att försöka skapa ett intresse hos unga, både för samhällsfrågor men också för partipolitiken. Det är inte farligt att prata partipolitik. På skolorna behöver politiken komma fram. Man behöver få ut partierna, dess ungdomsförbund, för att unga människor ska få prata politik, testa på argumentation och höra vad partierna står för. Så släpp fram politiken, se till att unga får möjlighet att engagera sig, skapa vägar där unga kan vara med och påverka. För om man kan vara med och påverka, då får man också större respekt för processerna och då har man också större respekt för demokratin. Jättefina, jättebra slutord. Vi fortsätter att jobba med att skapa vägar. Jag tycker det är ett sånt bra medskick. Så säger vi tack till Lena och så tillbaka till Eli. Med de inspirerande orden från Lena så är det dags för mig att tacka för att ni har varit med idag. Och välkomna er till nästa sändning som blir den 23 maj. Och då med temat civilsamhällets villkor, digitalisering och dess utmaningar och möjligheter. Varmt välkomna då!